Då så, då ska vi se här. Vi har precis fått in bilder från Tamaulipas, Mexiko. Och personen som har filmat det här påstår då att det är ett stort tefat som kommer in genom vår atmosfär. Jag skulle vilja också påstå att det kan vara molnen från de här stora planeterna som kommer närmare och närmare våran planet. Men det här är direkt från Tamaulipas, Mexiko. Och ja, ni ser ju de magiska bilderna. Han rör på kameran där för att visa att det inte är några effekter. Eller någon CGI, computer graphic illustrations. Mexiko alltså. Kärlek och respekt.